God morgon, klockan är 8:52, men jag kollade inte varför datum det var naturligtvis. 7 oktober. Så snart är ni. Ja, mitt, näsdroppar, jag är beroende av näsdroppar bara när jag ska lägga mig ner och vila eller sova eller någonting sånt. Men dagtid tar jag aldrig, om jag inte är riktigt förkyld, men en annan sak. Nu får jag gå över till det här saltlösning. Jag är jättetepp i näsan. Jag skulle ha tagit tempen, men jag får göra det nu. Men jag tror att det är på grund av gårdagens äventyr. Om man nu kan kalla det för det. På grund av tandläkarbesöket. Jag har lite grejer bakom dörren. Jag blir så irriterad. Magen mår inte överdrivet bra. För den är tom. Den vill ha mat. Och jag känner liksom att jag ska äta. Jag har tagit torrschampo i det här konstiga håret. Och jag har rufsat till det för att jag ska komma ut det sen. Jag har inte fixat håret för jag orkar inte ligga. För jag hade sån konstig huvudvärk. Alltså titta här. Alltså jag ser på mina videos ibland liksom hur det ligger. Och det är liksom bara, men varför ser jag inte det för? Här. Donk. Oh my god. Nej. Usch fy, titta inte. Nej men jag ska kolla om jag har temp. Om jag har feber. Och så ska jag börja lite här. Kaffe och knäckebröd deluxe. Alltså seriöst. Jag vet inte vad jag ska ha på bara. Om det bara blir marmelad. Och sen blir det nog barnkanalen idag. Jag är mysig idag. Och det kommer att regna till och från hela dagen idag också. Jag skulle egentligen behöva näsdroppar. Men jag får nog försöka hålla mig till det här. Det luckrar upp. Absolut, det funkar, det gör ju det. Men det är så rinnigt så jag kan inte göra nu. För då rinner det bara ut. I alla fall, vi ses sen. Hej igen, vad blev klockan? 9:46. Så ja, och jag ska äta igen vid 11:30. Så jag satte den på 10:20. För det tar ju alltid en stund att fixa vad man nu ska fixa med. Men titta mitt hår. Alltså jag älskar torrschampo. Sen att det ligger lite konstigt överlag. Men jag har ändå kammat ut det. Alltså jag har inte. I och med att jag bara skaffar hemma. Så har jag inte engagerat mig riktigt i. Att ta jättemycket torrschampo i. Men alltid något. Jag måste putsa mina glasögon så jag måste ut igen. Men jag har kaffe. Jag har min bok. Jag har lite godis kvar från igår. Och en sak till. Jag är inte helt hona idag. Jag vet inte om det är Max. Men det känns. Jag vill gråta sen hela tiden. Och just det. Mina näsdroppar på sig. Men de. Nej men alltså det känns konstigt. I mig. Ska vi se, kan vi ha. Alltså, det är ju detta jag avskyr att det ligger för långt ner. Jag vill ha er lite högre. Jag vill ha er så. Men det går inte, för den ploppen har jag ju satt fel. Så det kan vara så att jag köper en ny plopp till helgen. Och lägger den i vattenbad. Så den ramlar av. Jag har puttat mina glasögon som sagt. Nu ska vi se. Vad har vi det? Där. Den. Ni ser ju jättebra också. En sån här sprayer och en duk till där. Nej, det var till telefonen. Här är duken jag fick till. Yes, nej jag mår inte helt hon idag. Jag. Det känns som att jag är väldigt nära till gråt hela tiden. Jag tror att det är spänningarna från igår. För jag fick extremt ont i huvudet igår. Sen på kvällen. För jag var nog väldigt spänd igår. När jag ska till tandhygienisten. Sen tränade jag på det. Och
Och lite så. Så att jag har inte tagit tempen ännu faktiskt. Men om det är så att jag har temp så är det nog för att jag har varit orolig och spänd helt enkelt. Beroende bara på det. Men i alla fall. Ja. Usch, fibla. Detta blev ingen bra content idag. Jag ska ta fram korv. Jag ska faktiskt göra den där i köket. Jag ska sätta mig och ta min bok. Ska försöka läsa lite i den som jag sa innan. Och jag måste putsa mina glasögon annars ser jag inte texten. De är rätt skitiga faktiskt. Jag märker det på ett annat sätt nu när de är större. Glasögonen än vad de var innan. Innan så kunde jag gå i veckor utan att putsa dem. För jag såg inte det. Alltså jag såg faktiskt inte det. Jag är glad över att jag inte tog tvätten idag. Faktiskt. Jag får ta den imorgon. Annars hade jag ju liksom. Jag hade varit död. Jag hade nog lufttakat här uppe. Det hade jag nog gjort. Med klockan. Alltså det ska ju bli 10. Det är inte lönt. Nu har det bara blivit stressad. Så ja. Men jag får ta det imorgon. Så lufttakar jag hemma imorgon istället. Jag ska med som mamma. Jag behöver ju mina stoppar. Och jag hoppas på att hon kan hjälpa mig med det idag. Annars får jag försöka hålla mig till dem. Hoppas på att det går. Alltså jag är så nere idag. Och jag känner lite så att när jag börjar filma. Så blir jag en annan person. Och jag tycker inte om det. Att jag liksom blir. Alltså jag vill ju visa att jag mår dåligt. Att. Det är inte grönt alltid. Det är inte sol varenda dag. Och man kan ju vara dåligt när solen är framme. Alltså liksom, det är verkligen så. Men jag tror att det är från igår. Alltså, faktiskt. Boring. I alla fall. Nu ska jag sätta mig i soffan. Alltså jag vet inte hur många gånger jag har sagt det. Alltså tills ungefär håll köften. och dricka mitt kaffe och bara vara fram till lunch själva. Sen måste jag försöka fixa här ute. Det är inte katastrof, det har varit värre. Men det är inte kul att se det. Det är inte det. Och bör egentligen gå ner med soporna också. Men jag är ju som jag är. Vi ses under dagen, i alla fall ungefär till lunch, antingen innan lunch eller före lunch. Innan lunch och före lunch, det är samma sak. Efter lunch menar jag. Nu hör jag själv. Tjusad hässan. Shit. Jag har haft ett breakdown precis. Jag har gråtit, jag har varit arg, jag har varit allt. Jag känner liksom bara så. Jag känner mig besviken. Jag gör faktiskt det. Daglig verksamhet har ju öppnat. Men de har inte hört av sig än. Så jag känner lite så. Alltså där känner jag mig lite besviken. Liksom hör av er. Vad är problemet? Nu vill jag veta om jag ska börja jobba eller inte. Så att det blev lite så känslomässigt där. I och med att jag mår inte helt hona just nu. På grund av situation. Eller för detta situation. Jag tänkte. Göra någonting. Fixa med året. Detta året till nästa år. Alltså den videon är så fucking lång. Alltså nej, jag får göra det i olika omgångar helt enkelt. Shit vad fint om ni ser på det där. Alltså det är ju. Jag kommer lägga ut bara för att lägga ut. Alltså seriöst. Som om folk tittar på det eller inte. Det är någonting annat. Men i alla fall. Jag ska fixa min lunch. Jag ska göra någon typ av äggröra. Om inte äggen är sura. För de har gått ut i tid och här är bacon och korv. Så ska jag ha korv sen igen.
Åh, vad gör det? Men i alla fall. Jag ska diska av hjärnet och sen fixa med det här. Och ägg. Förhoppningsvis. Jag ska göra någon typ av äggrör eller något. Ingen bra dag idag. Så, 20:12. Jag satt lite längre. Men lunchen var god. Det gick ner. Jag gjorde äggröra av något slag. Förlåt att jag inte tittar in i kameran. Det var det att jag... Men jag är ju inte jättebra. Faktiskt. Mitt kaffe har jag glömt att dricka. Jag ska ta på mig... filten med armar. Och bara... jag ska puffa mitt öra också. Det ska jag faktiskt... Och innan jag sätter mig ner. Och ska redigera. Helt enkelt. Jag skulle ju gjort det innan men det blev inte av. Hallå. Nu är avslutningen här. Kvart över 6 faktiskt. Jag har ätit. Jag är jättevarm. Jag känner att jag bara svettas. Jag måste ha mitt hår uppsatt. Men jag tänkte jag har den här snudden. Här ut så jag ska inte ha den med in i stora rummet. Men jag gillar vad jag är. Det är inte lätt att duscha nu. Med vatten. Ska vi ta tempen? Jag har ju inte gjort det på hela dagen. Nej, ingen feber. 37,4. Så nix pix. Det är jätteskönt verkligen. Men jag gjorde kosttagarna. Och det var okej. Det var inte det godaste jag såg som var skitgod. Det blev jättebra verkligen. Men det var någonting. Det var någonting som. Alltså, med korven. Jag tog ju fram den. Innan idag. Jag har legat och mist här med täcke. Alltså jag måste ha somnat. Alltså totaldäckat. Men jag tänkte bara sätta mig. Det är som en hund. Ska gräta till sin lilla säng. Och så blir det extremt mycket motljus. Där. Så satte jag mig fel jämte till er. Så. Fy fan vilken jävla vinkel. Men i alla fall. Jag vet inte var jag var någonstans. 1. Jag har ingen feber. 2. Jag är dövarm. 3. Jag svettas. Jag kan inte äta fast jag har försökt äta min kostdragande av korven. Smakar kanske lite konstig fast den har varit frysen hela tiden. Jag har tagit en powernap. Ätit 2 mackor till mellanmål. Jag kan inte äta. Jag vill äta. Jag känner mig hungrig innan. Så liksom, och mamma hjälper mig med näsdroppar. Hon får pengar till helgen efter jag har handlat. Jag var tänkt att jag skulle gå ner och handla det själv idag. Men jag har varit som en zombie. Och jag snövlar dö mycket. Ingen feber. Skönt i och för sig. Men jag får ta lite salt, koksaltlösning. Så blir det säkert bra. Jag tänkte sätta mig och spela lite spel. Tror jag. Det gör lite på hur... min gubbe mår. Om han vill sova eller inte. Annars blir det mer i YouTube. By the way. Men vad händer? Inte mycket mer nu. Jag har antingen en matlåda i natt. Det som blev över. Eller så har jag det till imorgon. Eller så tar jag 2 mackor. Jag har mannafrutti också. 3 stycken. 4 stycken. 1 liten. Och 3 stycken som är i XL. Så. Ja, men jag ska redigera denna också. Jag ska kolla min gubbe först. Så kan han få sova under tiden jag redigerar. Och lite så. Så blir det alldeles utmärkt. Annars brukar den ligga ute redan nu faktiskt. Så öppnas den upp imorgon bitti. Perfekt. Men jag kan lägga ut den under tiden jag duschar sen. Jag har börjat duscha 8:30. Det är lite för sent egentligen. Men det är skönt också. Och här har vi inga tider på att vi inte måste... Alltså, vissa hushåll har ju liksom inte efter 8 på kvällen. Men vi har faktiskt inte det här. Så det är rätt... Jag får njuta så länge det varar. För att faktiskt göra det. Men det händer inte mycket mer just nu. Så jag ska ta kväll. Fast jag har gjort det typ hela dagen. Och bara mysa.
Jag vill tända mina ljus. Jag tror att jag kommer att göra det. De höll på att ta slut nämligen. Så jag känner lite så här, spara. Men jag tänkte se om vi kunde åka till Ikea igen nu i december. Och så satsar jag bara på ljus med mina pengar helt enkelt. Ingenting annat. Ljus och mat. Och alltså vi äter där antingen brunch eller middag. Faktiskt. Men det blir inte som, det blir inte förrän december månad. Det kommer nog inte bli mycket tidigare. Det tror jag inte. I don't think so. Men i alla fall. Vi ses när vi ses. Ha en bra kväll. Godnatt och sov gott.